100 aktier på 2 minuter. Aktie nummer 2. SSAB. SSAB betyder Svenskt Stål AB och de tillverkar stål. För att göra stål behöver de järnmalm som de köper in, för de har inte egna gruvor, till exempel från LKAB. Sen behövs en hel del energi och därefter säljer de det till exempel Volvo. Hur mycket vinst SSAB gör beror dels på hur mycket stål de producerar, men även en hel del andra faktorer som vad järnmalmet kostar, elpriset och framförallt stålpriset de säljer för. Kolla in det här. Här har vi SSAB-aktien och stålpriset. Och kollar vi bara stålpriset så ser vi att de hade en period när det gick ner och en period när det gick upp. Samma period för SSAB-aktien, då gick det ner, och när stålpriset gick upp så gick de även upp. Så vi ser en stark relation mellan stålpriset och hur SSAB-aktien går. Och sista perioden har det varit tufft för stålpriset och därför har det varit väldigt tufft för SSAB-aktien. Men varför går stålpriset så svagt? Kolla in det här. När ett land är fattigt, då behöver de inte mycket stål. Sen när de ska bygga stora städer och bli lite rikare, då behöver de jättemycket stål. Därefter när de byggt klart, då behöver de lite mindre igen. Och framförallt kan de återvinna stålet som redan finns. Och Kina har varit en av de som köpt jättemycket, för de byggt hur mycket städer som helst. Nu behöver de inte det lika mycket. Och det gör att det kan bli mindre efterfrågan på stål många år framöver. Men en ljusglimt, det är faktiskt Indien. De behöver mer stål för att de fortfarande är i en fas där de bygger hur mycket som helst. Så det som inte köps av kineserna kanske istället köps i framtiden av Indien. Men det finns en till ljusglimt för SSAB. För fler och fler kunder vill ha mer miljövänligt stål. Fossilfritt stål. Och här ligger SSAB långt fram i utvecklingen. De har sin egen metod de kallar för hybrid, som från 2026 ska kunna erbjuda fossilfritt stål. Och det här innebär att de kanske kan ta bättre betalt för sitt stål än konkurrenter, även om stålpriset är svagt. SSAB var ju förslag nummer 2 av 100. Vita förslag från er följare, så följ oss först om du inte redan gör det. Sen kommenterar du vilken aktie du vill se som nummer 3 i våran serie.